kan man säga. Vi vann. Vi fick 3 poäng och väldigt, väldigt viktigt. Men det underbara med alltihopa är ändå arbetsmoralen. De unga killarna kommer in här och verkligen kämpar och sliter och gör så gott. De har ju självklart en del misstag, men det är ju även seniorerna ibland. Så att, väldigt bra. En härlig arbetsinsats. Bra. Det var en otroligt viktig seger och jag syns alla gutta kriger otroligt bra. Jag är otroligt imponerad av de unga guttene som får möjligheten idag och står på, så jag är otroligt imponerad över dem. Ja, debutant Stian Hansen har inte många A-lagsträningen i beina, men kommer in och debuterar i Gateligan, skårar ett mål och gör en god figur. Ja, det var otroligt morsomt att se på. Han tog för sig ut på där och så kul som han hade några bekymringar, så det var otroligt gøy att se på. Ja. Gratulerer med debut i Gateligan og første målet. Hvordan synes du det gikk i dag? Nei, jeg føler det bra. Gøy å få tillit og det gjør alt jeg kan i debutet jeg får. Hva kan du si om målet du satt der? Nei, det var jo en dropp da, så fikk jeg ned i slottet. Da var det bare å kline inn.